Hörrni, vad är det fråga om? Så sant jag lever, en fin. Gode Petto, du har skänkt så mycket glädje åt andra. Du förtjänar att få din önskan uppfylld. Dockan nyss en trebit blott. Vakna. Din är livets lott. Vad de kan nu för tiden. Jag kan röra mig. Jag kan tala. Jag kan gå. Ja, Pinocchio. Jag har gett dig liv. Varför det? Därför att din Askepetto önskar sig en riktig pojke. Är jag en riktig pojke? Nej, Pinocchio. Och ska Geppettos dröm bli sann, på bara dig det kommer an. An på mig? Visa dig bara sann, tapper och osjälvisk. Så får du en dag bli en riktig pojke. En riktig pojke? Det blir inte lätt. Du måste lära dig skilja mellan rätt och orätt. Rätt och orätt? Hur ska jag veta det? Hur ska han veta det? Ditt samvete ska leda dig. Vad är ett samvete? Vad är samvete?